Jag heter Anna Lundborg-Ingner och är analytiker på UIs Europaprogram där jag fokuserar på EUs säkerhets- och försvarsfrågor. Och om vi ska ge oss en snabb blick eller en kort presentation av vad gör EU på det säkerhetspolitiska området? Ja, säkerhetspolitiken är ganska ny för EU och har börjat främst då efter att Ryssland blivit allt mer aggressivt. Trump valde sin i USA, vilket gjorde att USA blev en mindre pålitlig partner och framförallt efter Brexit också, eftersom Storbritannien var emot den här utvecklingen. Och det man gör då är att på olika sätt försöka främja demokrati och förebygga konflikter. Och det gör man både inom unionen på marken men också i flera uppdrag utanför unionen eftersom man inser att de är beroende av varandra. Berätta, när blev ekonomi en del av EUs säkerhetspolitiska agenda? Ja, det är något man sett växa fram de senaste åren. Allt eftersom man kommit in i just den geoekonomiska sfären där mycket mer handlar om de ekonomiska relationerna mellan länder. Och de beroenden som han har byggt upp allt eftersom världen har globaliserats egentligen. Och det som börjar bli vanligare nu då är att länder i de här relationerna utnyttjar det beroende som finns. Och att då aktörer som har övertag i de här relationerna, som till exempel exporterar väldigt mycket, kan använda sitt övertag som politiskt verktyg för att få igenom ett politiskt mål, till exempel. Och det här har man ju sett växa fram allt mer under globaliseringen när tillverkning och produktion har spritt sig över hela världen. Och just mycket teknikproduktion med mobiler och datorer har kommit att bli i Kina nu, vilket gör att Kina då har vuxit som geoekonomisk aktör mer och mer. En annan trend som man då har sett parallellt med det här, liksom export- och importrelationerna, är att just icke-europeiska företag investerar helt eller i delar av företag inom EU. Och genom att göra den här investeringen så får man en viss kontroll över företaget och kan styra och påverka verksamheten i den riktning man önskar. Men det här investerande företaget kan i värsta fall också stjäla information och utveckling tillbaka till sitt eget företag. Vad finns det för lagstiftning inom EU på det här området? Det finns ju bland annat en förordning om utländska direktinvesteringar som trädde i kraft i höstas bara. Och det här var ju efter att många medlemsländer vill ha en sån, för det var svårt att kontrollera och stoppa investeringar som man kanske inte ville ha helt enkelt. Så då har EU nu försökt att skapa ett system där man kontrollerar de här mycket mer och man försöker göra så att EUs offentliga säkerhet och allmänna ordning inte ska påverkas negativt. Och det den här förordningen då innebär bland annat är att om ett medlemsland märker att en investering är på gång så ska man dela information om den här med de andra medlemsländerna och med Europeiska kommissionen i Bryssel. Och de här får då lämna kommentarer och rekommendationer. Men beslutet om investeringen ska godkännas eller inte ligger fortfarande med det enskilda landet. Vilket är en ganska viktig balans i EU-systemet, att det fortfarande finns självbestämmande rätt. Och informationen man ska dela gäller bland annat vilket företag det här är. Var deras pengar kommer ifrån. Men också vilken sektor de vill investera i. Och då ger man särskild uppmärksamhet till investeringar inom just teknikföretag och de här kritiska infrastrukturföretagen. Och med detta initiativ vill EU då försäkra sig om att inga investerare som har det här skadliga syftet eller kontrollen får investera i EU. Men i och med att den har trätt i kraft i höstas, vilket fortfarande var under pandemin, så har den fortfarande lite att visa vad den går för. För att nu när EU-medlemsländer börjar komma ur pandemin så är det många som är i ekonomisk kris och därför är ganska desperata att hitta sätt att bygga upp länderna igen och med jobb och allt vad det kan betyda. Och risken finns då att man tar in väldigt många av de här mer tveksamma investeringarna
Vilket då kan få ganska förödande konsekvenser senare om EU skulle komma i politisk konflikt med några av de här länderna utanför EU. Och en speciell oro finns över investeringar som sker från kinesiska företag. Eftersom många bedömer att det finns ett starkt inflytande från kinesiska staten i de här företagen. Vilket då betyder att om EU blir politiskt oense med Kina om mänskliga rättigheter eller demokrati så kan de här kinesiskt ägda verksamheterna i EU påverkas negativt som worst case scenario. Och det här EU har börjat bli ganska oroliga för hur dels Kinas roll inom teknik och ekonomi men också andra icke-europeiska företag och länder kan påverka deras handlingsfrihet och kapacitet. Och det man gör då är att man framförallt har börjat agera inom just tre stora områden. Och då har man bland annat börjat granska de här icke-europeiska investeringarna inom EU. Man har tagit flera initiativ för att försöka få tillbaka den här produktionen till medlemsländerna istället för att minska beroendet. Men också försökt öka finansieringen av projekt som man anser ligger i unionens gemensamma intresse att utveckla. Och det här första området handlar om EUs förordning om utländska direktinvesteringar som trädde i kraft i höstas. Och det var efter att man noterade att en del investeringar kanske var svåra att kontrollera och framförallt svåra att stoppa. Så nu har man då satt upp kontrollsystem som ska säkra EUs offentliga säkerhet och allmänna ordning, säger man. Och det som händer då är att när en investering är på gång i ett medlemsland så får man dela information om den här investeringen med de andra länderna och kommissionen i Bryssel. Och den här informationen ska bland annat handla om vad det är för företag som vill investera, var deras pengar kommer ifrån, men också vilken sektor de vill investera i. Och här är det lite extra uppmärksamhet åt just då teknikbranschen men också kritiska infrastrukturen som EU har. Och de andra länderna kan då lämna kommentarer och rekommendationer, men beslutet om att godkänna investeringen eller inte ligger fortfarande hos det enskilda medlemslandet. Vilket är en ganska viktig balans i hela EU-systemet, att det finns någon slags självbestämmande rätt kvar. Och med det här initiativet vill då EU försäkra sig om att investerare med det här skadliga syftet eller kontrollen inte kan investera i medlemsländerna. Men i och med att den här förordningen trädde i kraft i höstas, mitt under pandemin, så har den liksom lite kvar att visa vad den går för. För nu är det många delar av EU som är i lite ekonomisk kris och som man då tror kan leda till att man är väldigt öppen mot vilka typer av investeringar som helst för att öka jobb till exempel. Och risken är då att man godkänner väldigt många investeringar från lite tvivelaktiga håll och att man då kan, att det då kan få ganska förödande konsekvenser senare. Så att en politisk konflikt mellan EU och det här eventuella icke-europeiska landet kan påverka verksamheter och företag inom EU väldigt negativt. Det andra området man då håller på att utveckla är att föra tillbaka produktionen av de viktigaste tillgångarna till medlemsländer för att då minska beroendet på länder utanför unionen. Och det brukar man kalla för reshoring. Och här har man bland annat tagit initiativet Action Plan on Critical Raw Minerals och European Initiative on Processors and Semiconductor Technologies. Och det första handlar om att man vill säkra en hållbar tillgång till råa mineraler. Och det kan låta väldigt tekniskt, men det är väldigt viktigt i väldigt många tekniska utvecklingar och framförallt för EUs digitala och gröna omställning. Så det man försöker göra då är att engagera företag som ska kunna ersätta de icke-europeiska företagen. Och att man sen då ska se vilka mineraler man faktiskt kan producera och vilka som är viktigast att inte vara beroende av andra för. Och det andra initiativet handlar bland annat om halvledare som har blivit en väldigt stor del av den här geoekonomiska rivaliteten.
De behövs i mobiler, datorer och till och med bilar. Men är väldigt dyra att producera och hittills är det därför bara väldigt få i världen som har gjort det. Och resten har nöjt sig med att importera. Och nu vill då 22 av 27 EU-länder tillsammans gå ihop för att öka den europeiska produktionen. Och så att man kan engagera företag också inom EU som kan påbörja det här om det är möjligt och sen då kunna hitta sätt att finansiera det här. Och det tar oss till område nummer 3 som handlar om att just finansiera de här områdena som man vill kunna stå för själv. Och det heter The Important Project of Common European Interest. Och som namnet antyder handlar det då om projekt som EU bedömer är viktigt för hela unionen och gynnar deras framtid. Och EU har många initiativ där de själva bidrar med pengar så att man kan söka från till exempel en försvarsfond för projekt. Men det som utmärker det här initiativet är att man istället gör undantag från statsstödsregler. Så hur medlemsländer får finansiera privata projekt. Och om EU kommer fram till att det här är ett projekt för hela unionen så får man därmed undantag och medlemsländerna får finansiera med mycket mer pengar än vad som normalt sett hade varit tillåtet. Och då har här Frankrike, Tyskland och Italien gått ihop för att påbörja mer utveckling inom mikroelektronik som också täcker halvledare men också täcker mycket annat. Och för att då starta den produktionen. Men just det här initiativet täcker bara finansieringen och ingen koordinering. Så om man kollar på de här 3 initiativen och sen går tillbaks till hela idén med globalisering så ser man hur EU rör sig mot mer protektionism kan man säga. Att man försöker försörja sig själv mer och det har EU blivit lite kritiserat för, speciellt när konceptet strategisk autonomi har tagits upp. Och Josep Borrell, som man kan säga är EUs utrikesminister, har sagt att det här konceptet handlar om att ha kapacitet att agera autonomt när och var det är nödvändigt, men med partners när helst möjligt. Men medlemsländer har ganska delade åsikter om vad det här ska betyda, både i praktiken och i framtiden. I ena hörnet har man Frankrike och Tyskland som är stora EU-länder och väldigt inflytelserika som vill gå mycket mer mot just självständighet och att man inte ska behöva någon annan men att man också ska kunna mäta sig med de andra stormakterna som Kina och USA. Och det är ju en ganska naturlig utveckling kan man på många sätt säga att vilja bli mer autonom när de här spänningarna ökar globalt. Men det är väldigt svårt för en aktör själv att bli helt självständig. Och här går Frankrike och Tyskland lite isär vad man vill se i framtiden. Frankrike fortsätter på den här självständighetsrutten och vill inte behöva någon annan än sig själva och vill utvecklas mycket, mycket mer än vad man har idag. Och det här gäller speciellt relationen till USA som EU just nu är beroende av. Om någonting skulle hända så skulle USA behöva komma och hjälpa till säkerhetsmässigt. Men Frankrike vill alltså inte behöva USA alls. Medan Tyskland säger att det är inte rimligt att man någon gång kommer liksom inte behöva USA. Och därför behöver man inte göra lika mycket själv. Och i det andra hörnet så har vi då Sverige och några till länder. Som ställer sig lite mer skeptiska mot den här protektionismen och att bli mer oberoende. Och vi ska nu gå in på lite varför Sverige tycker det och vad de tycker mer generellt om den här geoekonomiska rivaliteten. Och som litet land i EU så tror Sverige väldigt mycket på öppenhet mot omvärlden, inte minst när det gäller handel och innovation. Och man tror liksom att man tjänar på att vara fler på något sätt. Och det här är ju då den linje man driver själva som eget land men också det man försöker få EU att göra. Vi har även många avtal med just USA där man inte tror att man skulle tjäna på att då minska det här beroendet. Och på liknande grunder så
är även svenska företag beroende av de här utländska investeringarna. Så att minska på dem allt för mycket kan göra att Sveriges konkurrenskraft kan försämras och att vår innovationsförmåga också försämras. Så regeringen håller just nu på att kolla på hur ett sånt här nationellt system för att kontrollera investeringar ska se ut. Men även om vi är öppna så tåls det sig att det finns begränsningar här också. Inte heller Sverige vill att säkerheten och den allmänna ordningen ska påverkas negativt såklart. Och vad gäller just Kina i Sverige så finns det en viss oro för att de har inflytande över en stor hamn utanför Nynäshamn. Och att det även finns ett företag, kinesiskt företag som är med och bygger ut Stockholms tunnelbana. Och rädslan är då att man ska behöva anpassa sig till det här vid en politisk konflikt om man uttrycker någonting om Kinas demokrati eller mänskliga rättigheter, att de här verksamheterna då ska påverkas eftersom många bedömer att kinesiska staten har ett visst inflytande över de här kinesiska företagen. Och Sverige kan även komma att bli värdland för några av de projekt som det innebär att ta tillbaka mycket av produktionen till EU. Men stödjer också i viss mån idén om att göra undantag från statsstödsreglerna för att främja projekt som gynnar unionen i stort. Men det ska i så fall bara vara där marknaden inte gör tillräckligt själva. Så sammanfattningsvis så innebär den här geoekonomiska rivaliteten som vi ser på global nivå att ekonomiska relationer används mycket mer och beroendet i dem kan komma att spela en större roll som politiska verktyg som länder använder ofta i de fall där de har övertag i de här relationerna för att främja sina egna intressen. Och EU gör mycket. De försöker kontrollera utländska investeringar och de försöker öka finansieringen av gemensamma projekt, men de försöker också ta tillbaka mycket produktion för att bli mindre beroende. Och om vi blickar framåt då så kan vi se hur en europeisk säkerhetspolitik går från mer traditionell sfär till att man vill kontrollera territorium och mark och ofta använder militära medel för att nå de här målen till hur man går allt mer in på ekonomi och den privata industrin och marknaden för att föra den här typen av konflikt. Och då kan man troligtvis räkna med att spelreglerna för handel och så kommer anpassas mycket mer efter de politiska relationerna som vi ser globalt idag. Så vi har verkligen inte sett det sista av den här utvecklingen och det kommer bli väldigt intressant att följa. Det var allt för mig. Tack!